Jag ska bara knyta skorna först. Anna! Anna! Nej, nej, nej. Anna, Anna. Vakna! Vad håller du på med? Jag måste ringa ambulans. Jag ska döda dig! Lugn ner, hörru. Hon måste till sjukhus. Varför döda dig? Det var du som gjorde det! Kom lugnt, vi kan fixa det här! Döda dig! Vad gör du dum huvud, brother? Är det okej, eller?